God morgon. Det är fredag idag och gissa vem som kom igår. Sivan. Och mina föräldrar såklart, men de bor på hotell i stan. Så jag har Sivan nu och jag ska ha henne i en hel månad, nästan lite mer. Jag och Sivan i alla fall, ni vakna. Gud vad jag sov gott i natt, alltså wow. Jag är så nyvaken nu. Och det är strålande sol. Nej, men det är härligt vårväder. Jag och Sivan i alla fall ute på morgonpromenad. Och sen ska vi in och äta frukost. Ja. Hej. Ja, gud vad du är fin. Är du i Sverige? Är du i Sverige? Är du i Sverige? Vill du ha frukost? Vill du ha frukost? Ja. Okej, Steven. Varsågod. Varsågod. Ja, det är frukost, Steven. Ät nu. Så, då är det dags för mig att göra en kopp kaffe. Gud, jag har så mycket saker här. Allt det här är Sivans grejer. Hallå, fokus. Ja, allt det här är Sivans grejer, så jag ska sortera det lite sen. Men jag bara har en kopp fucking kaffe. Jag tänker också att vi slänger ihop en liten smörbowl. Frukosten är i magen. Jag är Ivan. Jag ska sätta mig ner och redigera en video, en mukbang jag spelade in i veckan. Så ja, jag ska bara göra det och sen så hörs vi lite senare. För jag ska åka och hämta ett paket. Ivan. Hej, vad du är fin. Ja, men vi hörs efter jag har jobbat klart med att redigera den videon. Okej, så hörni, jag har suttit och jobbat nu 1-2 timmar och gjort klart mukbang-videon, så den är på väg upp nu. Jag ska åka och hämta ett paket. Jag ska lämna in de här skinnshortsen som jag fick i den här styling-videon och kolla om man kan sy in dem. Ja, sen blir det hem, jobba lite till och sen ska vi ta en promenad med Siffe och lite sådär. Vi har på mig bara en stor stickad tröja, enkelt. Och så flip-flops och så åker vi. Jag är i bilen och vi börjar med att åka och lämna in shortsen för att se. Så att den åker dit. Oj. Jag hoppas det blir bra. Eftersom de var så himla mycket större, eller så himla stora på mig, så kan det bli lite svårt jobb. Men de ska göra sitt bästa och det blir klart om en vecka. Så att nu åker vi till Hemköp. Jag ska hämta ut ett paket. Sen åker vi hemåt. Like the day before. You're like a stone. Du gotta dig där, ja. Du är så duktig. Okej, så. Paketet är hämtat, nu åker vi hem. Jag ska lysa upp massa snygga kläder. Skittaggad. Så då åker vi hem och gör det, Ivan, eller? Ja.
Okej, hörni, nu är jag hemma och jag testar lite kläder från mitt senaste paket. Men jag har även fått ett paket tidigare och jag tror ni redan har sett en del kläder. För ni har frågat nämligen var de kommer ifrån. Så jag tänkte att vi kan nu på en gång sätta igång och visa upp lite snygga sommar/vår outfits. För den här videon är i samarbete med Naked. Alltså jag är så taggad för det är så fruktansvärt snygga kläder. Så som sagt, den här videon är i samarbete med Naked. Och jag har självklart en rabattkod som är Yngve20, som ger er hela 20% rabatt på ert köp. Och den gäller i 7 dagar. Jag skriver all information i beskrivningen och länkar alla plagg, självklart. Men jag tycker vi sätter igång och börjar visa upp plaggen. Ska ta ner den här kanske. Okej, hörni, första outfiten är den här som jag har på mig nu. Och det är en typ off-white vit topp som är så här superenkel, lite halvt kroppad men ändå inte. Alltså bara en super simpel men super snygg topp. Den här hade jag på Annas 25-årsfirande förra helgen eller vad det var. Ja, i alla fall. Så himla snygg och enkel. Och de här jeansen, de kom i dagens paket. Perfekta, för att jag brukar ju beställa hem jeans och det är alltid så stor risk att de inte sitter bra. För jag hade beställt de här också. Alltså de är så snygga, de är vita och så har de en liten slit här nere. Jag kan lägga in en bild här på modellen. Men tyvärr så var de way, way, way too big. Så att det är synd att vissa modeller inte passar mig. Men de här satt som en smäck. Alltså så himla snyggt. Och de är lite, de är typ raka i modellen. Och alltså lite kortare. Men det snyggaste av allt som ni såg. Klackskorna! Alltså hur snygga klackskor. Så här tjock rejäl klack. Jag känner lite 90s klackar. Alltså så snygga. Och det säger brunt. Är så jäkla snyggt. Så jag tycker vi bara visar upp the first outfit. Hem lite stickade tröjor, för det är ju det bästa man kan ha på så sommarkvällar eller av vårkvällar. Någon fin, härlig, alltså stickad tröja, bara slänga på sig så här när det blir kväll och middagsdags, så det blir kallare. Jag beställde bland annat hem den här superfin i så här vit och typ brun, lite så här, älskar den. Nej men alltså snälla, supersnyggt till byxorna och till klackskorna, så här lite brunt. Jag tänker liksom så har man lite solglasögon. De här är också från Naked, fast i från ett gammalt samarbete. Sitter man ute på en liten uteservering, blir lite kyligt, sätter på sig en stickad tröja. Alltså så snyggt. Tjo! Okej. Så det här är första stickade. Tycker den är super, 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 super fin. Juicy. Okej, nästa. Okej, nästa stickade tröja beställer jag hem i lite såhär babyblå. För att jag tänker att, ja men sommarfärger liksom. Lite härligt, lite ljus, lite glatt. Åh, den här älskar jag. Använt den så mycket sen jag beställde hem den. Den är så härlig i färgen, ser ni? Så sommarfräsch. När man blir lite brun så bara poppar det. Tänk att man typ åker båt. Man har liksom badat och solat hela dagen. Man ska åka hem, det börjar bli lite kallt. Och vad slänger man på sig den här? Åh! Fy vad nice. Så det här är en andra stickade tröjan. Så fin. Älskar den. Okej. Och sen sista då. Det är en annan typ. Det är inte riktigt sån här stickad. Utan det är lite mer en kofta cardigan. Men jag tycker den är så härlig. Den här tänker jag perfekt typ över en kort klänning. Eller ett par shorts. Eller ja, whatever. Så här är den. Den har bara 3 knappar, så att den är liksom inte knapp hela vägen, så att den slutar. Sen är den lång, långärmad, så, alltså den är så stretchig, den är, alltså det här är det skönaste materialet ever. Så lång är ärmarna, och lång ner till. Så perfekt att bara slänga över sig och känns lite härlig och mysig. Jag älskar den, ser ni, mysig. Och egentligen så skulle man kunna bara ha också så här ett par jeans. Det känns lite så här moget typ, jag vet inte. Ja, det var de 3 typ stickade tröjorna. Nu tänker jag visa lite mer andra partytoppar. Okej, hörni, nästa plagg är den här supersnygga bodyn. Den är vit och så här omlopp, är det rätt ord? Den går liksom runt, alltså,
Det här är så fruktansvärt snyggt, hela den här ryggen. Ser ni? Och jag älskar det, men det är ändå så väldigt simpel och basic, men så bara vänder man sig om och så bara wow. Tänk liksom med de här bruna klackarna, slänger på sig en liten väska. Nu ska vi gå och dricka lite rosé med Sivan. Liksom nu ska vi gå på en liten dejt, eller hur? Snälla rara, vad snyggt. Nej, men jag tycker att den här vita toppen är så himla fin. Så let's show it off. Okej, då kör vi nästa topp. Nästa topp är den här supersnygga typ festtoppen i den här gröna färgen. Den här hade jag på mig förra veckan eller vad det var. Och jag har fått så många DM som var den är ifrån. Och den är ju från Naked. Eventuellt är jag lite fläckig för att jag drack en och en annan shot den dagen jag hade på mig den här. Men det är väl lite charmigt, lite känsla i det. Nej, men också supersnyggt till ett par såna här byxor. Riktig dagsfest outfit, eller vad tycker ni? Alltså ryggen. Nej, men alltså, det här är så snyggt. So, let's do it. I would say we were good together. Okej, hörni. Nu ska jag visa två klänningar och ett set. Alltså, åh, det här är så nice. Se snart. Okej, hörni. Första klänningen är den här fantastiska vita skjortklänningen. Alltså, den är så fin. Jag får panik. Det är, ja, men som ni ser, skjorta. Men ser den öppen i ryggen och så kan man knyta lite snöre och sen är det liksom resår öppet, så lite oversized skjorta typ som man slänger på sig pojkvännens fast den har en riktig kvinnlig touch med den här ryggen. Alltså, ser ni? Så himla fin. En risk att den här i vit är slut. Men då finns det i svart annars. Men ni får kika på länkarna där nere. Men alltså hur snygg. Men i alla fall, vi har två klänningar kvar. Eller ett set och en klänning. Så vi ser upp nästa. Oh my god, jag gråter. Den här är så vacker. Det här är ett set med en kjol och en topp i matchande. Ja, nu måste man kan ju beställa dem separat. Men det är typ i mesh. Eller vad heter det här? Alltså lite där see-through-aktigt. Oh my god! Jag vill verkligen gå på en riktig uppstyrd fest och på med det här. Alltså, wow! Och den här blåa. Oh! Alltså, jag blir så glad när man får på sig snygga kläder. Alltså, jag dör för det här setet. Alltså, oh my lord, jag känner typ att den, det finns inte ens ord att förklara. Just look and watch. Nu Sivan, vill du också ha nya kläder? Ja, ja. Okej, hörni. Jag har en sista klänning som jag tänkte vi ska visa upp. Så vi kör den och sen ska jag gå ut på en promenad med Sivan, tänkte jag. Men nu byter vi om. Okej, sista klänningen är en supergullig linneklänning i typ beige. Men jag skulle säga nyans av gult också. Supergullig, man knyter här i, vad heter det? Här vid brösten, så får man väl välja hur man vill ha det. Något sånt kanske. Oh my god! Jag är så gullig, hallå? Det är som att säga, jag är ute i skärgården. Jättefin verkligen. I sånt här material, jag tror att det är linne. Nej, jag känner mig så himla redo och söt för sommaren. Oh wow, love it. Så vi kör sista klänningen nu. Alla plagg jag beställde hem från nej. Oh my god, jag får glömma nästan det bästa. Oh my god, vad dum jag. Jag glömde visa upp de här sneakerserna. Alltså, ni ser ju. Wow. Jag sätter på mig dem lite snabbt så kan ni få se. Alltså, de här sneakerserna passade ju verkligen klänningen. De var också så här beige men också lite gula. Alltså, så jäkla snygga. Riktigt chunky, härliga.
Alltså ni ser ju. Wow, jag älskar nya fräscha sneakers. Oh, det är så nice. Älskar det. Så att det här är det sista för Naked-samarbetet. Ni vet ju att Naked har fullt med snygga sneakers. Så att det är där ni ska in och kika nu. Bam. Alltså du som nästan såhär Balenciaga-skor typ. Så himla fräscha. Love, love. Nu har jag visat allt från Naked. Alltså jag dör för varenda plagg. Så jäkla snyggt. Och de har så mycket mer in snyggt där också. Så jag kommer länka till de kläderna jag har visat upp nu i videon här under. Och glöm inte heller min rabattkod Yngre20 som ger 20% rabatt på ert köp. Och koden gäller i 7 dagar. Så ja. Men nu måste jag byta om för att gå ut på en liten promenad med Sivan. Jag tänker typ ta en skogspromenad. Ute och går med Stoffe, Stoffe, Stoffe. Från en promenad. Hör, jag blev lite trött och det ser ut som att det kommer regnmoln. Det är inte okej. Men Sivan har fått ett litet ben. Jag var gott. Och jag tänkte faktiskt också ta en lite kaffe och lite mellanmål. Sen ska jag duscha, ta mig in till stan, träffa mamma och pappa och vi ska käka middag på Nytorget. Eller Nybrogatan menar jag. Nybrogatan. 38 typ. Så vi tar en kaffe här. Jag ska äta mitt lilla fika här, min kaffe. Oj, vad gott. Så, och äta lite mellanmål. Och så ska jag sätta mig och jobba lite till. Sen så blir det dusch. Klockan är 2:30. Nu har jag jobbat klart och även duschat. Så jag sätter mig och sminkar mig nu. Fixar mig och sen ska vi fara in till stan och träffa mor och far. Jävlar vad stökigt det är. Okej, nu sminkar vi oss. They never really understand me. I need a comma like I need a granny. She laced the floor with her designer panties. Yeah, we eating plenty. Check the pantry from the sound waves to the rebel lines. From the tattered bridges to expensive dishes. Now we eating ends with these new beginnings. Yet the sign a major for the bankroll. But thank the Lord that it dies at penitentiary. Nice guy, but my inside is in mighty flashy with a bird's eye. Scribble gym. Oh, honey, nu är jag klar. Men jag vet inte om jag ska ha de här byxorna eller ett par blåa. Kan inte bestämma mig. Men förmodligen kör jag på den här bodyn från Naked. Byxorna från Naked och även sneakersna från Naked. Och så tar jag nog den här stickade över. Det blir väl en nice fredagsoutfit. Men hörni, nu tar vi vårt pick och pack. Jag måste packa med mig massa grejer för Sivan ska också med. Så jag måste ta med mig massa hundgrejer. Så börjar vi röra oss in mot stan för att checka middag med mamma och pappa. Så mysigt. Jag har ingen aning om vad jag gör sen. Om jag åker hem med Sivan eller om jag träffar kompisar. We'll see. Men då åker vi. Så hörni, nu... Åh, vad varmt det är i bilen. Ja. Nu åker vi in till stan och möter mamma och pappa. Så vi syns när vi är framme, eller hur? Ja, vi syns i stan. Så, nu är jag... Eller vi är framme i stan. Vi är på deras hotellrum. Jag väntar på att han ska klä sig. Han står liksom naken här. Och sen ska vi gå till Nybrogatan 38, va? Yes. Så är det. Jag ligger här och chillar på dem. Väldigt fin grön färg. Blå är den väl ändå? Ja, det ser ut som en grön härifrån. Jag skulle säga blå. Ja, blågrön, typ mint kanske. Ja, okej. Okay. Ja, okay. Men tack. Ska vi äta middag snart? Vi är framme snart. Framme snart. Jag hittar en till lägenhet som jag ska försöka hoppas att vi kan sitta på. Mamma är så stor i lägenhet liksom. Thank you.
imorgon lördag. Jag är nyvaken, bara klä på mig lite promenixkläder för jag ska gå ut på en morgonpromenad med Sivan. Vi kan prata lite mer när vi går ut, så följ med. Så hörni, nu ska vi ut och promenera. Gud, jag och Sivan tog verkligen så morgon idag. Så trötta. Alltså Sivan, alltså vi gick upp vid typ 11. Och Sivan, tror mig, hon försökte inte gå upp tidigare än mig. Men jag filmade inte så mycket mer igår. Jag åkte bara hem efter middagen. Och så hade vi myskväll hemma hos mig, jag och Sivan. Med lite popcorn. Men jag hade en väldigt dålig kväll igår. Mådde väldigt dåligt, var väldigt ledsen. Så jag filmade inte så mycket mer. Därav hade jag jättesvårt att sova för jag var ledsen. Därav att jag sov så länge idag för att jag var, har varit helt paj bara. Men vi ska försöka vända dagen nu med en liten härlig morgonpromenad. Sen blir det dags för lite kaffe och frukost. Usch, gott. Så följ mig. Kom nu Sivan. When I think about the way we used to be, when I think about the things it took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong. Som ni såg så har jag gjort frukost nu. Det är en kopp kaffe och en smoothie bowl. Här ligger Sivan och gosar. Så ska jag äta min frukost och sen måste jag faktiskt jobba. Och redigera och fixa en del. För jag har massa jobb den här helgen. Tyvärr. Åh, jag behöver den här kaffen. Och jag måste bara lugna mig. Jag vet inte om man ser hur gråtsprängd jag är. Ja, jag har en livskris totalt. Jobbet med mitt ex och lite sånt där. Ja. Men jag ska sätta mig och mysa nu och unna mig en god frukost och påminna mig själv om hur fantastisk jag ändå är. Okej, och sen ska jag nog träffa mina föräldrar senare idag. Okej, men vi hörs sen. Remember those days, those L's, I couldn't sleep right now. I get paid, fake games, stay in peace. I'm breaking the blues over steak, I gotta eat right. Så hörni, det har inte hörts på ett tag. Jag har suttit och jobbat och redigerat och fixat. Och nu ligger jag bara och gosar sönder med Sivan. Alltså, jag dör. Klockan är snart 2:30 så jag tänkte faktiskt åka förbi systemet innan de stänger. Och sen så ska jag faktiskt lämna Sivan hos barnvakt. Nej. Nej, hos en hundvakt hos Ellie som ska ha henne över natten. För att mamma och pappa kommer ut hit på Värmdö och vi ska käka middag. Och sen eventuellt ska jag iväg och träffa kompisar ikväll. Och jag vill inte lämna henne själv då. Och mamma och pappa kan inte ha henne på hotellet. Så det är lika bra att hon går till Ellie och sover där i natt. Och så kan jag åka och lämna dig nu gumman. Ja, vi gör det. Så att vi sätter igång. Kom igen nu Sivan. Kom. Sivan. Alltså hon är helt död. Alltså snuttebulle. Kom, vi ska gå upp. Nej, vi ska inte sova. Nej. Kom nu, kom. Nej. Du vill bara lägga dig. Men alltså. Tröttis. Kom nu. Okej, nu åker vi iväg. Då har mamma varit på systemet och nu ska vi lämna dig gumman. Ja. Så nu har jag precis lämnat Sivan. Och hon är så trygg och det är, hon var ju bara glad att hon fick komma dit. Så det känns skönt. Nu åker vi hem och om en liten stund ska jag åka hem till mamma och pappa. Så ska vi handla middagsmat. Jag är hemma nu och jag kan faktiskt på, jag har inte ätit någon lunch för jag åt ju så himla sen frukost. Klockan liksom 3. Men jag tänker jag ska göra någon liten lunch i alla fall för jag kommer inte kunna hålla mig ända till middag. Så slänger ihop en liten snabb lunch. Dagens lunch blev nudlar, lite ägg, svamp, falafel, sallad och sen en wake up från homie. Mamma var lite lunch jag gjorde men jag är synhungrig, då kör vi. Och vårat jävla majväder, alltså det är soligt och sen är det regnigt. Man kan liksom inte ställa sig in på om det ska vara bra eller inte. Panik. Ja, som sagt, jag ska äta nu, fixa lite och sen ska jag möta mamma och pappa. Så gott. Vi hörs sen. Så hörni, jag minns inte senaste gången vi pratade.
Strunt samma, men det jag vet att jag sa till er var att jag skulle hämta mamma och pappa och vi skulle handla och äta här ute på Värmdö. Men planerna har ändrats om. Jag tar bilen in till stan, träffar mamma och pappa i stan, vi käkar på restaurang i stan, och sen så behåller de bilen i garaget på deras hotell över natten, för de ska ha bilen imorgon. Och då stannar jag kvar i stan och möter upp kanske Maja eller någon vän på en drink i stan efteråt. Så det blir bra, så vi kör så istället. Jag kommer inte ta med kameran, för att jag vill inte ta bort den och det blir så struligt. Men jag tänker att jag ska försöka filma lite med mobilen under middagen och lite kvällen. Och det kommer vara allt för den här vloggen. Men jag vill bara påminna er om min kod hos Naked, som är Yngve20, som är 20% rabatt på ett köp, och sen gäller i 7 dagar. All information står i beskrivningen, samt länkar till alla plaggen. Så ja, men jag ska bara sätta på mig jacka, skor, och så åker mot stan, och jag kommer filma som sagt lite med mobilen. Jag är med mig en kofta, och det är bra. Det blir den här skinnkappan, de här klackarna, typ så vill ni se. Då har vi klackar från Naked, gamla byxor från Gina, gammal tröja från Oklart, gammal jacka från typ Madly, jätteoklart. Men då åker vi mot stan. Being dumb, maybe just a little bit folded. I feel so young. Drunk, I've never seen you clearer than now. We're flying high, floating somewhere up in the clouds. We're going out of ourselves, can we feel it? Almost like I don't know if it's real, 'cause when we're